tragik bakom glänsande fasad. Så skulle man kunna beskriva den situation Naaman befann sig. Om du vill kan du läsa om denne man i andra kungaboken kapitel 5. Fasaden var verkligen glänsande. Minst sagt välpolerad och imponerande. Han hade en fantastisk karriär bakom sig. Är framgångsrik, beundrad och fruktad. Hans makt och inflytande är stort som kungens närmaste man. Han hade stort anseende hos sin herre läsja och var mycket aktad. Det är en mäktig meritlista som lyfts fram då han presenteras för oss i kapitlets första vers. Men vi hinner inte ens fram till vers nummer 2 förrän tragiken blir uppenbar. Det finns nämligen ett ödesdigert men som får glansen att flagna på den stolta fasaden. Men spetälsk. Bakom rikedom och prakt, långt från alla beundrande blickar, möter jag en ensam liten människa som kämpar med dödsångest. Har man status och ställning, rikedom i överflöd, kan man kanske dölja katastrofen i det längsta. Dyrbara kläder dolde måhända spetälskans vita skrämmande fläckar som spred sig över hans kropp. Men han vet, jag är dödsmärkt. Tragik bakom glänsande fasad. Är det inte typiskt för oss människor att vi försöker dölja svaghet och skavanker i det längsta? Det viktiga är att visa upp en vacker och glänsande yta. Genom mitt arbete som pastor har jag genom åren fått inblick i hur det mellanåt kan se ut bakom fasaderna. Det riktigt tragiska är att jag mött så mycket av den varan mitt i kristen gemenskap. Jo tack, allt är bra, säger vi med ett leende på läpparna, trots att nöden ibland är stor. Då tänker jag på en sång Jan Sparring sjöng med äkta känsla. Varför gråter ditt hjärta bakom läppar som ler? Jag önskar och ber att atmosfären ska få vara sådan i våra kyrkor att vi både vågar och vill lägga sår till sår, blanda våra tårar, dela varandras bekymmer. Det förutsätter att vi känner förtroende för varandra. Att gemenskapen är lite djupare än bara ytligt skratt och prat vid kyrkkaffet, så att säga. Tragik bakom glänsande fasad. Det finns många mäktiga, påkostade kyrkfasader i vårt land. Och ibland får jag en känsla av att det vi är ivrigast att investera i är just ytan, det vi ser för våra ögon. Men hur är det bakom kyrkfasaden? Vi framhåller med stolthet vår fina verksamhet. Och inte minst berättar vi hur stor matrikel med inskrivna medlemmar vi har. Men vänta nu. Var finns alla dessa människor då det är tid för gudstjänst i Herrens hus? 3/4 verkar oftast ha andra intressen som går före. Hur mår egentligen församlingen? Den liknas i Bibeln vid en kropp där varje del är viktig och värdefull. Hur mår din kyrka? Är den fylld av livskraft och framtidstro, eller kämpar den med något som nästan kan liknas vid dödsångest? Vad hjälper vackra omdömen, stolt historia, svunna segrar om vi är på väg att dö? Naaman visste att hans liv snart skulle rinna ut om han inte fick hjälp. Och berättelsen om hans väg till helande är rörande. Trots all makt och rikedom var det en enkel slavflicka i hans eget hem som kom med det förlösande svaret. Hon borde ha varit bitter, hatat sin plågoande som rövat henne bort från familj och hemland.
Istället blir hon redskapet Gud får använda. Hon känner namnet på en mäktig profet i sitt hemland. Och hon vet att då han beder sker det under. Säkert har den store Naaman konsulterat all tänkbar expertis, både inom och utom landets gränser. Inte kunde han väl ana att en obetydlig liten slav skulle ha lösningen på hans problem. Men vi ser att vägen till ett personligt gudsmöte, till hjälp i hans svåra situation, i långa stycken handlar om en enda sak, att ödmjuka sig. Och det är kontentan av hela denna berättelsen, ända tills Elisa ber honom vandra ner i Jordan för att doppa sig. Läs gärna hela sammanhanget. Tragik bakom glänsande fasad, men plötsligt når Gud innanför fasaden. Och en kämpande människa ödmjukar sitt hjärta och upplever Guds ingripande. Du som känner att du vill vara med och stötta Himlen TV 7 och deras arbete med att sprida evangeliet om Jesus Kristus. Du kan ge din gåva, engångsgåva, ännu hellre månatligt. Du ser information bredvid mig här. Ta den till dig. Och framför allt vill jag som representant för den här kanalen vädja om din förbön. Bed för oss att vi får fortsätta det arbete vi tror att Gud lett oss in i. Tack.